Sportlördag går över till verkligheten, till SM-final 2 på Malmö stadion mellan Malmö FF och Djurgården. Här har ni laguppställningarna. Vi börjar med hemmalaget Malmö FF. Jan Möller förstås i målet. Nummer 5, Magnus Andersson, som kanske gör sin sista match för Malmö FF. Det beror på hur det går idag. Nummer 2, Per Ågren. Nummer 4, Roger Ljung. Och nummer 3, Stefan Schwarz, tillbaka igen efter avstängningen. På mittfältet nummer 6, Niklas Larsson. 7, Jonas Tern. 8, Leif Engqvist. Och 9, Joakim Nilsson. Ett imponerande mittfält. Och längst fram nummer 11, göteborgaren Håkan Lindman. Och nummer 10, Lunda Pågen. Martin Dahlin, allsvenskans skyttekung. Djurgårdens IF. Nummer 1, Joakim Sjöström. Nummer 2, svenska mästaren från IFK Göteborg, Glenn Schiller. Samma sak kan man säga om nummer 3, Stefan Kullberg. Nummer 14, han vill ha det numret, Vito Knesevic. Det är hans lyckonummer och därför har han inte 4 utan 14, alltså även i den här matchen. Kan vara hans sista match för Djurgården. Nummer 5, Leif Nilsson. Nummer 6, Christer Nordin. 7, Stefan Rehn. 8, norrmannen, norske landslagsmannen Kjetil Osvold. Nummer 9, Jens Fjällström. Nummer 10, förgrundsfiguren i finalmatch nummer 1, Steve Galloway. Och nummer 11, Glenn Myrtil. Domare har vi förstås också i den här matchen. Huvuddomaren i mitten, Bo Helén. Linjemännen, Örjan Andersson och Lars Karlsson. Ungefär lika mycket folk kan jag tänka mig på Malmö stadion som det var på Råsunda. Det innebär alltså strax under 10 000 åskådare. Och det är kyligt för de som står här. Det är nog minusgrader rent av i det här laget. Sedan solen har gått ner bakom läktarna här på Malmö stadion. Men det är god stämning. Och det är klart det, Anders Grönhagen, att Malmö FF är favorittippat i den här matchen. Ja, det är allsvenska seriesegrare de har hemmaplan. Ja, det måste vi väl säga. De har ju varit outstanding lite grann i serien, va? Och de har bara förlorat 2 matcher hemma. Dels den mot Göteborg och dels den mot Inter. Va? Så att de är ju mäkta imponerande som hemmalag. Va? De kommer naturligtvis att gå ut och försöka föra den här matchen och försöka få ett tidigt mål. Va? Men det kommer att bli en intressant match. Djurgården kanske kan spela lite grann, gambla lite grann mer i sitt spel, va? Och försöka slå lite grann mer på kontringar. Va? Så att det kommer att bli en intressant match. Martin Dahlin, allsvensk skyttekung, hyllad före matchen. Han har gjort en oerhört intressant säsong. Mycket. Han var ju bara reserv när säsongen startade, men sedan så fick han spela OS och han har varit förgrundsfigur i allsvenskan. Precis som Jonas Tern, som ju också har fått sitt absoluta genombrott den här säsongen. Han får en boll-Oscar här. Det är utmärkelsen till Sydsveriges bästa fotbollsspelare för året. Och det är en tidning här som delar ut den. Tidningen heter Kvällsposten. Jonas Tern, Martin Dahlin. Och när man tittar igenom Malmö FFs laguppställning så är det väldigt intressant. Vi såg alltså att de vann SM-guld för 2 år sedan, 1986. Bara 3 spelare finns kvar sedan dess. Det är oerhört vilken föryngring och vilken snabb process det här laget har gått igenom. Och ändå håller de samma standard. Ja, det är fantastiskt. Va? Men de arbetar ju målmedvetet med sina ungdomsproffs. Va? Och de tar fram spelare därifrån på ett fantastiskt fint sätt. Va? Så att det är bara beundra dem hur de jobbar med sin organisation och får fram sådana här fina spelare. Och det här är någonting för andra klubbar att ta efter. Går det att göra det eller är det bara Malmö som har de här resurserna, personella och ekonomiska? Ja, dels har de då klimatet, va, där de kan göra den här satsningen på fina gräsplaner och så vidare. Och de andra föreningarna, vi har betydligt svårare, det är väl då Göteborg. Man måste ju ha pengar i botten, va, så man kan satsa på det här. Va. Så att vi andra föreningar får väl göra efter våra förutsättningar så att säga och försöka sträva efter något liknande. Men det är svårt att nå så här fint som Malmö har gjort. Steve Galloway, mycket populär djurgårdsspelare, inte bara populär i Djurgården utan i hela allsvenskan, det tror jag att man kan säga. Ja, han var en mycket fin spelare. Jag pratade med Bosse Helén tidigare på flygresan ner och de upplever honom som en väldigt harmonisk och fin människa, lätt att prata med på plan och vill vara kompis och så vidare. Så att det är en fin tillgång och har varit en attraktion helt klart i allsvenskan i år. Ja, en sensationell värvning av en sensationellt lyckad värvning av Djurgården.
inte särskilt dyrbar och man trodde att han skulle bli ett komplement till de andra. Men han blev istället förgrundsfiguren, deras bästa målgörare i Allsvenskan och mannen som också har fört fram laget till den här SM-finalen. SM-final nummer 2 har börjat, Malmö FF förstås i blått och vitt. Djurgården är helgult för dem. Stefan Schwarz alltså tillbaka i laget. Fin boll lägger han fram där. Och det är Jonas Tern som går i djupled och som får till den första hörnan. Framför Djurgårdsmålvakten då. Och en kalasstart för Malmö FF och det är förstås nickspecialisten Håkan Lindman som gör mål. Ja, det var ju en verkligt fin hörna här som lades och precis där då Håkan står, var kommer den här perfekta hörnan som man då sätter bara huvudet till och det går i princip stolpe, ribba in, va, och det är otagbart och det är ju en, naturligtvis en drömstart för Malmö det här, va, och det kanske blir en intressant match i och med att det kommer ett tidigt mål, va? Så att nu måste då Djurgården flytta fram sina positioner direkt. Dålig markering, det måste man ju säga, för så där fri skall man inte få stå. Och det är väl något också, en missbedömning av målvakten Joakim Sjöström att inte gå fram där och plocka bort bollen för Håkan Lindman. Och alldeles oväntat att Håkan Lindman ska gå upp och nicka i sådana här situationer, det vet. Nej, han har väl, det är väl inte första gången han står i de där lägena. Hörna för Djurgården då. Den skiller. Här finns ingen så utpräglad nickspecialist. Det skulle vara Steve Galloway i så fall. Janne Möller. Janne Möller är en av de där tre spelarna som är kvar sedan mästardaget 86. Han möller Magnus Andersson och Leif Enqvist. Ja, det var som du sa en intressant start på matchen, för det betyder ju att här måste nu Djurgården definitivt gå till anfall. Och Malmö FF kommer förstås inte att lägga sig på försvar i ett sånt här tidigt skede av matchen på hemmaplan. Lindman är där igen och Martin Dahlin. Här skapas det målchanser, vill jag säga. Ja, Malmö har ju börjat fantastiskt fint. De pressar och stressar Djurgården och för matchen mycket klart, va, och har skapat då två rejäla chanser med ett mål. Va, och det ser intressant ut i fortsättningen. Det var en kanonstart. Två anfall och två jättechanser. Mål på den första. Djurgårdsspelarna ser lite grann konfunderade ut i dagsläget. Har lite svårt att få tag på boll och hitta sina riktiga positioner, de Malmö kommer. Joakim Nilsson. Väldigt pigga MFF-ben idag. Det var Leif Enqvist där ute. Det är fantastiskt detta med tanke på att ju Malmö FF egentligen inte skapade en enda målchans på 90 minuter i Stockholm. Men de alltså ska skapa två här på 2 minuter. Där igen. Täcker ju bollen väldigt bra i de där situationerna. Lindman, Dahlin. Joakim Nilsson. Tern. Schwarz. Går iväg bollen så att det blir nästan knockout här på en Djurgårdsspelare. Ser vi tydligt att Malmö försöker vara väldigt aggressiva. Man ser den boll som då Martin Dahlin går på. Det är i princip två djurgårdare före med honom. Men ändå vinner han den här bollen för att få den in i sitt eget lag. De är enormt aggressiva i dagsläget. Glenn Myttil var det alltså som fick den här bollen olyckligt.
antagligen vid tinningen någonstans. Och det var en ren knockout han råkade ut för. Det är Stefan Schwarz alltså som klipper till. Nyttil upptäcker inte bollen. Försöker ducka men får den just i tinningen. Och knockas. Och vill man vara lustig eller vad man nu ska säga, det kanske man inte ska vara i det här läget, så kan man ju säga att Malmö verkligen har gått på knockout här i matchstarten i alla bemärkelser. Och det är Peter Skog som är uppe och värmer upp ifall han nu blir aktuell. Han har ju hoppat in ett par gånger i allsvenskan med gott resultat just på Myrtils plats. Ja, jag tror jag spelade 5-6 raka matcher för Djurgården och gjorde en del mål mitt under sommaren. Här, så att det började väldigt bra när han fick hoppa in mycket, med mål. Mycket bra. Jag ser hur det går för Myrtil här om han klarar av att fortsätta. Tommy Söderberg, Djurgårdstränaren. Just Djurgårdsledningen har ju fått stor del av de här framgångarna, framförallt från spelarnas sida. Tommy Söderberg, Benny Persson, Göran Arad. Mindre kända när säsongen startade var i Hodgson. Som det ju hela fotbollssverige till i det här laget. Och det anses vara 80-talets tränare i Sverige. Men framgångar var han ändå funnits i för omgivningen. Som har gjort upp mot 600 matcher i allsvenskan för Malmö FF. Det är 4 genom tiderna i MFFs spelarregister när det gäller antal allsvenska matcher. Allsvenska matcher, 5 är förresten Magnus Andersson som också är med här på planen. Christer Kristensson toppar den här listan med 625 allsvenska matcher. Tern. Lindman igen. Enqvist långt framme. Oswald får en spark bakifrån just av Enqvist. Och det går frispark. Kullberg. Schiller. Nordin här ute. Schiller igen som har en fin träff på bollen. Så det vinkar för oss. Magnus Andersson just där ute. Här ser man också att Djurgårdsspelarna, hur långt man då backar hem i skillnad i sitt försvarsspel då. Djurgården börjar sin press kanske 15-20 meter in på Malmös planhalva. Och Malmöspelarna är betydligt aggressivare och kliver på mycket tidigare då Djurgårds backlinje har boll. Niklas Larsson. Magnus Andersson. Lindman igen. Och det är 2-0. Mycket, mycket fint spelat. Härligt anfall. Mycket, mycket vackert. Och jag har alltså fått en, en drömstart. 9 minuter och en 2-0-ledning. Men de har alltså börjat enormt aggressiva som jag sa tidigare. Och spelat en fin fotboll och varit effektiva framförallt. Och det gäller ju framförallt då göteborgare Håkan Lindman som har ju 2 raka mål på 9 minuter. Bra, titta löpningen här på, tror det är Leffe Enqvist va? Ja, det är det. Och sen spelet fram. Djupledslöpning från mittfältare, skarp från topp och sen kommer runt på inlägg. Det är också en herre som har låtit tala sig om sig under det här spelåret. Nu är det väl någon av klackarna, man kan ju kanske tänka sig att det är Djurgårdsklacken som demonstrerar på det här sättet. Efter andra målet. Harry Jönsson.
på att röra på sig. Det här är en rökbomb alltså. Ett oskick naturligtvis. Det är flera rökbomber som kastas in. Det är klart att de som har tagit sig från Stockholm för att se den här SM-finalen är inte överlyckliga just nu, och då demonstrerar de på det här övertydliga sättet. Nej, det är väl den sämsta start man kan få naturligtvis, och speciellt borta mot Malmö, att hamna då i ett underläge med 2-0 efter i knappt 10 minuter. Det är en mardrömsstart, manna, men de måste ändå försöka. Det är då sista matchen på året och vi hoppas att de kommer igen lite grann. Vi får se hur många rökbomber de har med sig, de där grabbarna. Det hänger på nu när matchen ska kunna starta igen. Att det är många, det är helt klart. Ja, det ryker kraftigt där nerifrån. Det är ju dumt att göra såna här grejer. För att det är ju kanske många som då kanske tar efter det här. För då eventuellt med EM kommer till Sverige och man kanske får syn på såna här grejer. Det är inte bra, va? Det är ju ett ursäkt som man måste jobba hårt med att få bort. Ja, kablas de här bilderna ut till de som ska se om vi ska få EM i fotboll eller inte, så är det ju inget plus. Det är helt klart. Vi märker att tipsresultaten klingar fram i tv-rutan allt eftersom också. Huvuddomare Bosse Helén är den som bestämmer huruvida vi ska kunna starta igen. Det kan vi naturligtvis alldeles strax, även om det är rena Lützendimman över Malmö stadion just nu. Ja, vi ser några spelare härifrån där vi sitter, men ser vi inte i dagsläget. Hos Augustsson ser vi, rektor på fotbollsgymnasiet. Han sitter vid sidan av Roy Hodgson där. Roy som ju ändå måste vara ganska nöjd med det som har hänt hittills på spelplanen. Malmö har alltså inlett oerhört övertygande. Ett stort spel. Och med en fin utdelning också. Vi börjar dimman lätta. Eller röken rättare sagt. Biller kommer loss med bollen. Nytt till. Fjällström. Jens Fjällström. Vi hämtar också från Umeå, precis som Steve Galloway. Också ett mycket lyckat nyförvärv. Gjort en mycket, mycket fin säsong i sitt första i Djurgården. Var ju ett oskrivet kort han kom, men har visat under hela året. Han har alltså varit ordinarie i alla matcher och gått framåt mer och mer och gjort en fantastisk första säsong. Roligt, för här kommer faktiskt en helt ny generation spelare i Sverige av mycket hög kvalitet. Malmö FF har ju en hel hög. Och Djurgården har också ett par. Galloway. Myrtil. Ren, och där är Fjällström igen. Och det är hörna för Djurgården. Myrtil parkerar sig framför reslige Janne Möller, som igår i Lasse Holmqvist TV-program berättade att han har förberett sig på just den här typen av situationer. Hörnor och frisparkar. Martin Dahlin är oerhört mycket piggare idag än senast. Det här är en fantastiskt fin aktion han gör. Och 3-4 djurgårdare ryttar han loss. Ågren. Och Ljung. Som vi företrädesvis använder vänsterfoten. Småskavanker har ju en del av spelarna efter en lång säsong.
efter den ganska täta, tuffa första SM-finalen. Här ser man tydligt i Djurgårdens spel att man strävar att försöka komma, få mycket vändningar och spela mycket på sina yttermittfältare. Vända via in i mittfältare och få då en eller Malmös backlinje i rörelse, va, för att komma då runt med inlägg sen. Hiller mot Myrtil. Försvaret samlat. Ja, det är så man ska spela mot Malmö FF. Ja, de är ju ett kompakt lag att möta, va, där man då ger varandra understöd väldigt snabbt, va, för att få dem lite grann, ja, ta dem, överraska dem, så måste man komma med mycket diagonalbollar, mycket vändningar i, från olika sidor, va. Och det är den taktiken de försöker att utföra. De har ju fina mittfältare som kan komma till den här typen av passningar. Här är Osvold till Nordin. Precis det spelet vi talar om. Bra spelat fram mot Myrtil. Roger Ljung emellan. Fin mål till Lind. Fjällström. Kvick i steget. Fin bollbehandling, men där håller han på att bli av med bollen ändå. Men Fjällström är det som prövar Janne Möller. Magnus Andersson. När det gäller allsvenska matcher så är han alltså femma i MFF-ligan, Magnus Andersson. Men när det gäller matcher överhuvudtaget i Malmö FFs lag, A-lag, så toppar faktiskt denne Magnus Andersson listan. Lindman. Joakim Nilsson. Och det hittar Leif Engqvist som kommer i djupled stup i ett här. Joakim Sjöström. Vilken hemsk start på matchen han har fått. Ja, det är ju ingen rolig start för en målvakt, va, men att då släppa in två tidiga mål. Men det har varit svårt att göra det första målet kanske lite grann, men det efter en minut var lite grann passiva försvarsspelarna också. Va. Men det var en bra hörna som tog rakt i huvudet på Håkan Lindman, där han bara pushade till. Dahlin igen. Jag tror knappt att det är samma människa som i matchen, den första SM-finalmatchen, Dahlin. Och så har man nästan ingenting av honom. Nu är han ju igång i slutet ett här också. Och det är Lindman som är framme. Oroar ännu en gång. Martin Dahlin och Håkan Lindman har ju börjat fantastiskt bra. Va? Den håller i bollen, spelar tillbaka till mittfältare och sen får man på andra bollen djupgående mittfältare. Va? Så att de har gjort ett meck och är aggressiva, enormt aggressiva. Hörna igen. Vi vet att Joakim Nilsson är en mycket skicklig hörnläggare, både i Malmö och i landslaget. Som jag sa i onsdags, den bästa sen Bosse Larsson. Det är nära igen. Roger Ljung den här gången. Men det blir en ny hörna. Domaren såg att en Djurgårdsspelare var sist på boll. Bosse Hille. Tar in ett annat läge den här gången, längre bort. Ja, det är suveräna hörnor. Det är målchans varje gång. Inga protester från Leif Engqvist. Kast Djurgården. Leif Nilsson. Det är en rekordsen fotbollsavslutning som bjuds oss det här året. Och det beror alltså på att den olympiska fotbollsturneringen tog ett par veckor av den allsvenska fotbollen. Nästan klockan som är den allsvenska bandypremiären och längdskidåkarnas premiär i Bruksvallarna idag. Och det är minusgrader nu i Malmö också. Men en fin plan. Och spelarna håller sig varma genom det fina tempo som är
i matchen. Jonas Tern. Dahlin försökte styra bollen ner till Niklas Larsson, men det var väl optimistiskt. Precis det du sa om planen tidigare. Vi var ju ner och kände på den, om den är klart bra planen. Vi trodde att den skulle vara lite tveksam i och med att de sa igår att den var lite vattensjuk. Men den är helt perfekt för årstid. Ja, det kan nog vara Sveriges bästa plan just nu. Ja. Den är Ullevi också av den här fasonen. Det var inget större fel heller på Råsunda, även om utskiktet är och nu lite löst som vi kommer ihåg från första finalen. Niklas Larsson. FF har ju under hösten också visat att det här unga nya laget redan är av internationellt mycket hög klass. Matcherna mot Inter visade det med all önskvärd tydlighet, och det var ju faktiskt bara oturen som grinade Malmö i ansiktet i bägge matcherna som gjorde att laget inte slog ut Inter. Inter som alltså leder den italienska ligan. Stefan Rehn med sin vanliga överstegsfint, och så är det Lindman som river omkull Stefan. Det som då skiljer lite lagen på de här första 21 minuterna, det är ju då att aggressiviteten hos Malmö-spelare inte bara enskilt utan tillsammans gör att man då vinner boll tidigare än vad djurgårdarna gör. De är mer en och en, kanske två och två som jobbar. Här jobbar kanske mer som lag, va? Mer folk involverar. Drar de kull Dahlin. Och som sagt, Martin Dahlin sprutar av energi och spelglädje idag. Schwarz mot Lindman. Niklas Larsson blir av med bollen. Stefan Rehn igen. Boll av Stefan den här gången till Nordin. Som inte får riktig fason på inlägget, men det är bra nog. Han får inte upp bollen, men han får den snett inåt bakåt istället till Kjetil Osvold. Och här kommer det mål som matchen behöver. Mycket, mycket fint mål. Det var precis vad matchen behövde, som du säger. Här får vi den där crossbollen till yttermittfältare som då kommer med ett direkt inlägg till Kjetil Osvold, som har perfekt träff innanför straffområdet som går då till höger om Janne. Det var ju ett perfekt anfall som det blev. Stefan Rehns första passning ut till Nordin. Nordin som vänder för att få upp ett inlägg, men som får det bakåt istället efter marken. Och det var ju inget fel. Kjetil Osvold, en erkänt bra skjut. Han hade ju ett par bra skott också i Stockholm här om sistens. Mycket intressant för matchen i det här läget. Och då Malmö har dominerat ganska klart de första 20 minuterna. Men med det här målet så kanske det blir en vändning på matchen. Och det blir en tät match. Ja, det var mycket intressant. Kul att det lossnade också i måltillverkningen här. Vi saknade ju mål senast. Schiller mot Galloway förstås. Galloway vinner. Ser till att det blir hörna av det där. Täcker bollen bra och sen väldigt kvick och vänder snabbt åt bägge hållen. På det sättet blir han mycket svår markerad. Glenn Schiller.
bättre hörna den här gången och kanske kan det bli någonting av det. Det blir en kontring för Malmö. Joakim Nilsson väntar och väntar och väntar. Niklas Larsson. Leif Nilsson. Och det är straffspark. Ja, bedömer han att det är inne så är det ju då straffspark. Det är ju då, vi ser det svårt. Vi ser inte riktigt härifrån hur läget var. Men han tog den här matchen dit och så bedömde han att det var... Ja, då fällningen var innanför, va? Så att var det innanför så var det nog korrekt att han... Här går han förbi och han slänger upp benet, så att det är en klar straff om händelsen är innanför. Och det berömmer alltså Bosse Helén att den är. Det är klart att Djurgårdsspelarna är bedrövade över det som hände där. Men det är allra största säkerheten fullständigt riktig avblåsning. Roger Jön. Sjöström mot ett håll. Men bollen är alltför välplacerad. 3. Vilken start på den här matchen. 26 minuter, 3-1 var det. Det var en fantastisk början på den här matchen. Det har dessutom varit ett antal målchanser förutom målen. Mycket välplacerad som vi ser i straffen. Joakim Sjöström är där och till och med får han handen på bollen. Men det räcker inte till. Roger Jung alltså. Fjärde målskytten. Åtminstone fjärde målet. Tredje målskytten. Nilsson och Dahlin i samarbete och Nilsson knuffas som kull. Holtsson får en tillrättavisning av Helén att hon ska sitta på bänken och inte springa omkring här uppe. Då tar han med knusende ro den här gången. Det kan man förstå. Lätt att leva med om man sitter på bänken, så att det är lätt hänt. Ska Djurgården orka sätta spets på den här matchen en gång till. Galloway är där mot Ågren. Schwarz vågar lite för mycket där. Stefan Rehn får inte till passningen riktigt. Jonas Tern. Ren igen. En kvist löser situationen. Till. Har Nordin att spela till. Bra inlägg igen. Oswald. Ja då. Vilken härlig fotboll vi får se i den här SM-finalen. Fram den här gamla berömda liknelsen om ketchupflaskan igen. Vi satt och väntade på mål i Stockholm, men när första målet väl ramlade in så kom allting på en gång. 4 mål redan alltså. Men det viktiga är att det är ett mycket, mycket bra spel. Va? Det är en aggressivitet, en mycket, mycket fina vändning, att hålla i boll, mycket löpvillighet som gör att det blir en mycket bra match. Verkligen. Det är inga tillfälligheter som har gjort att det har blivit 4 mål. Magnus Andersson. Limman är där igen.
både Martin Dahlin och Håkan Lindman ser till att ta sig fram till bollen hela tiden. Ja, de håller en hel backlinje i schack så att säga. Två mot fyra, men de fyra har svårigheter. Till bra vändning. Och så är det Galloway och Fjällström. Framförallt MFF-backlinjen. Niklas Larsson den här gången. De försöker flytta upp, som ni ser, sitt mittfält och sina försvarare för att sätta press på Malmö-spelarna. Och lyckas med det ganska bra här. Malmö-spelarna hittar utvägar överallt som vi ser. Jonas Thern har tagit sig fram och det är Dahlin och det är 4-1. Ja, fantastiskt. Det är bara att ställa sig upp och applådera. Det är hela laget följer med i anfallsspelet. Man kommer runt på kanten och man har perfekta inlägg och man har en enorm effektivitet framför mål. Så att det är bara i dagsläget att beundra Malmö för en verkligt fin propaganda. 4-1 och vilket mönsteranfall som ligger bakom det här målet. Jonas Thern står in den avgörande passningen och Dahlin är där han brukar vara. Framme vid första stolpen och skarva. Alltid vid främre. Livsfarlig då kommer de här bollarna. Lätt touch med sin höger fotboll, lätt prickning förbi och en chanslös Joakim Sjöström. Skyttekungen presenterar sig på nytt. Det var inte mer än rätt att han fick göra ett mål här också. Han har varit alldeles utomordentligt bra han också i den här första halvleken som ju är magnifik, framförallt från Malmö sida. Det är någon, den bästa halvlek jag har sett i år i allsvenskan, med frenesi och även ett mycket, mycket bra fotbollsspel. Jag håller med dig, absolut. Vi ska inte glömma av att det är två lag som spelar bra fotboll. MFF var lite bättre, för Djurgården också bjudit upp till mycket bra spel. Helt klart. Det snackades mycket om för att Malmö-spelarna var lite grann slitna, va? Men det ser man inget spår av idag. Det pratades om att Joakim Thern gjorde sin kring den 70:e matchen och då Harry Jönsson före matchen. Men det syns inte alls han har gjort så många matcher. Men det är sista matchen för året även för deras del och de lägger in det sista glöden de har. Och de har bjudit upp fantastiskt fint. Det är samma urladdning som för de där bilderna vi såg nyss från 1986 då AIK var här och spelade final. Lasse Larsson och Max Magnusson såg till att det blev 5-2. Ett liknande vi får vara med om här. Som skiljer lite grann i Malmö och Djurgårdens uppbyggnad, det är då att Malmö har mer raka bollar där man fyller på väldigt tidigt med yttermittfältare som hamnar i avslutningsfas. Va? Skillnaden mot Djurgården som har ett bredare spel, försöker att spela ut tidigt på yttermittfältet. Stefan Rehn.
som är problem med den här bollen. Kvickfotade Niklas Larsson. Har ni sett? Martin Dahlin. Det är fullständigt enastående. Det är fotbollspropaganda. Det är uppvisning. Och det är 5-1. Och Niklas Larsson gör ju det där helt suverän. Och Dahlin avslutar perfekt. Ja, det är som taget ur ABC-boken om jag säger så. Här lurar han sin yttermittfältare och kommer ner på kanten. Och här ser vi det här fina inlägget, va, till helt fristående Martin Dahlin som bara i princip styr in den med sitt huvud. Ja, det är hur bra som helst. Och det är alltså 5-1, tro det eller ej, till Malmö FF i denna match som nu håller på att arta sig till en uppvisning i fotbollsspel. Oj, vilket fint. Kyla att styra in den bara enkelt. Sex mål på 35 minuter. Satt lite grann före och var lite ängslig att det skulle bli en målfattig tillställning, men det har ju absolut inte vi snarare tvärtom. Ja, absolut tvärtom. Fortsätter det så här så. Det blir tvåsiffrigt. Jag tycker ändå inte att Djurgården har spelat dåligt på något sätt, utan det har varit att Malmö har varit enormt effektiva i de chanser de har skapat. De har kommit runt fint på kanterna och sen perfekta inlägg, och det har varit svårt att klara dem helt enkelt. Man har spelat för bra. Samtidigt kan man kanske säga att det har varit väl stora öppningar i Djurgårdsförsvaret, men de hamnade ju i en situation omedelbart, första anfallet, där de blev tvungna att flytta upp sina spelare. Därför har ytorna blivit större för Malmö FF än vad de normalt hade varit. Helt klart. Det är liksom ingen anledning för Djurgården i matchen att spela för att hålla siffrorna nere. Det här är ju en SM-final och här gäller det ju bara att försöka vinna helt enkelt. Inte att förlora med minsta möjliga marginal. Så Djurgården fortsätter att ösa på framåt. Det innebär förstås då att Malmö, när de får tag på bollen, kommer upp och får fina kontringar. Synd att han inte träffar där. Mycket, det var ganska bra läge. Som har en viss förmåga att bjuda på det där lilla extra med sin härliga teknik. Knesevic. Det är så tydligt nu att Malmö-spelarna har spelat med ett enormt självförtroende. Man vågar mycket och publiken gillar det här. Man får se klacksparkar och mycket sådana fina grejer som man sällan ser. Ett sånt här fantastiskt fint anfall igen. Jag ser det typiska Malmö-spelet om man spelar på felvänd topp som väggar tillbaka och så går i djupled sedan för att få den här djupa bollen med sig. Det är en fröjd att se Malmö spela fotboll som de har gjort här den första halvleken. Men som sagt, vi får inte glömma av heller att Djurgården har försökt spela fotboll också hela tiden. Också de gick på ett fint sätt. Stig Garvey har inte alls tillåtits att springa loss. Som på Råsunda. Speciellt Per Ågren har följt Galloway i hälarna hela tiden. Han har krympt ytorna för hans rörelse.
kombination både av Roger Ljung och Per Ågren där han kommer i deras zon så att säga. De som följer med honom och är väldigt aggressiva på honom så att han inte fått någon chans än. Ågren till Magnus Andersson som tillsammans med Hasse Borg ska spela i division 4 nästa år. För Ystads IF. Vilka förstärkningar. Spelande tränare, två stycken. Inte Luran i och för sig, men inte inkastet. Hiller fick ta hand om det. Galloway då för första gången kan han rycka i djupled. Ljung hinner före, slår bollen till hörna och får samtidigt en spark på benet. Harry Jönsson närmast, det är Hodgson vid den här sidan. Malmös ledare, som hos Augustsson och Kalle. Inte Kalle utan Anders Palmé. Kalle Palmé sitter på läktaren och skriver för Sydsvenska Dagbladet. Volt. Nordin. Arena, ja, det är bra gjort av Stefan Arena. Och det blir en hörna till. Stefan Arena är ju en oerhört lovande spelare. Fullt i klass med Jonas Tern, Leif Enqvist. Ja, han har haft en mycket bra säsong, speciellt då vårsäsongen så att säga. Han har väl haft en liten svacka under hösten, men generellt har han varit mycket bra. Där är han uppe, Möller är också högt och Ljung slår honom. Nesevid ser sig om, omringar de MFF-spelare som fortsätter att visa den här aggressiviteten. Har inte slagit av på tempot trots 5-1-ledning. Ren vinner bollen. Ljung kommer tillbaka. Nordin, Stefan Ren igen. Frispark, Oswald mot Tern. Schiller siktar väl mot Galloway i första hand. Janne Möller, ytterligare en spelare som kanske gör sin sista match. Och Malmö FF. Operation övertalning håller väl på som bäst när det gäller att få behålla honom. Samtidigt har ju Malmö skaffat sig en ny målvakt. Petri Jakonen. Finländsk U21-landslagsman har skrivit ett årskontrakt med Malmö idag. Och Janne är ju fortfarande en fantastiskt fin målvakt, va? Och det är ju inte åldern kanske som man ska. Ofta är det ju då att målvakterna blir lite äldre så får de den här rutinen och erfarenheten som är så enormt viktig för en målvakt, va? Så att han kan säkert hålla på ett par år till om man då är motiverad för uppgiften. Riktigt samma skärpa i spelet de senaste minuterna, men det hade väl nästan varit att begära för mycket att de skulle fortsätta på det här viset som de gjorde första halvtiden. Det är väl ofta också så, då det är ett par minuter kvar av första halvlek så leder man då, så säkrar man lite grann hemma för att inte åka på något snöpligt mål i slutet på halvleken, utan man spelar lite kanske mer på säkerhet. Stefan Ren fälls av Ågren. Ny frispark för Schiller. Göteborg.
Det är alltså på det sättet att det bara är Göteborg, Göteborgs lag och Malmö som har vunnit SM-slutspel i sedan sjunde finalen. IFK Göteborg har vunnit vid flest tillfällen, men också Örgryte och Malmö FF är alltså svenska mästare sedan slutspelet infördes. Offside på Myrtil den här gången. Tre Stockholmslag, alla de tre stora, har varit uppe i SM-final utan att lyckas. Och ni var ju på vippen att ta er till slutspel med Sundsvall. Vi får nästan vara glada att ni inte gjorde det med tanke på årstid och väder. Ja, det är klart. Det har väl inte varit allt för trevligt att spela där uppe nu. Det var kanske, det var otur också lite grann, för att vi hade ju varit bra med ett tag, men vi kanske inte räckte riktigt till. Det är de fyra bästa som gick dit, tycker jag, man är inte så mycket att säga. Tillsammans med Djurgården blev det ju säsongens stora överraskning i Allsvenskan. Ja, det kan man väl säga, men Djurgården har gjort en prestation som nykomling och kommit till SM-final. Det är enormt stark. Det är ju första gången. Det har jag ju sett exempel på lag som kommer direkt från division 1 och vunnit Allsvenskan tidigare. Både Öster och Elfsborg svarade för den prestationen. Det finns lag som har gjort den motsatta prestationen också, känner jag till, som har vunnit Allsvenskan ena året och åkt ut nästa. IFK Göteborg minns jag. Exempelvis, det kanske har hänt fler gånger. Slutminut alltså av den första halvleken, som har varit en underbar fotbollshalvlek för oss som inte håller på något av lagen, så har det varit en strålande fotbollsomgång. Ja, jag tycker att det är säkerligen den bästa halvleken jag har sett. Med en början som var enorm naturligtvis från Malmös sidan. De började starkt, var aggressiva och framförallt de chanser de skapade satte de. Och det var väldigt, det snygga mål. Och Djurgården fick den där starten som man naturligtvis inte ska ha mot Malmö och på bortaplan. Var tidiga mål i baken, var i sig reducerade man till 2-1, men fick då 3-1 ganska snabbt mot sig igen. Va? Så att det är ett svårt läge man har hamnat i. Va? Men man måste ändå försöka hitta på någonting nytt till andra halvlek. Och det ska vara intressant att se vad man kan göra. Det vore ju ett smärre mirakel om Djurgården tog upp det här försprånget. Det är väl ingen egentligen som tror på en sådan utveckling. Men Djurgårdsspelarna kämpar naturligtvis för att få till det där miraklet. Den saken är klar. Det har liksom inget annat att välja på. Nej, man måste fullfölja matchen helt och allt kan hända i sig, men att ta upp 5-1 borta mot Malmö, det låter lite för svårt för mig. Ja, jag håller med dig. Jag tror att vi kommer att få se en hel del fin fotboll också i den andra halvleken. Stefan Rehn, Galloway, ja, avvinkar det. Han ligger ju där precis på gränsen hela tiden. Det var fint spelat av Rehn, och Stefan har ju faktiskt varit den sista kvartens förgrundsfigur. Det gör han lite rutinerat då, om det var Roger Ljung som gick upp och ställde då Steve Galloway. Va? Så att det var ett gränsfall, men i och för sig tror jag att det var klart också. Den fina, storfina första halvleken är slut. 1-0 Håkan Lindman, 2-0 Håkan Lindman, 2-1 Kjetil Osvold, 3-1 på straff. Roger Ljung, 4-1, 5-1. Martin Dahlin två gånger om. Vilken första halvlek. Nu ska det bli trav igen, eller ska det bli intervjuer här nere först kanske. Vi ska titta ner om vi hinner med det innan vi lämnar över till studion i Stockholm igen. Jag tror att vi har en intervjureporter på gång i högsta hugg med intervjumikrofonen. Hans namn skymtade fram där. Roger Blomqvist är det, och jag tror att jag lämnar ner ordet till honom. Ja, Tommy, du ser mitt papper, det är alldeles fullklottrat. Ja. Nej, vi är chockade än. Vi blev tagna direkt på sängen med första hörnmålet. Sen bara pang, pang har det gått. Jag är imponerad över Malmös spel över hela planen. De förflyttar bollen oerhört snabbt. Ja, det gör de. Sen har de också varit väldigt lyckliga i avslutningarna. Och det var vi var rädda för, att få dem framgång i inledningen så blir de farliga. Hur ska man göra nu för att ändra på det här 5-0? Ja, nu handlar det om att se det som 0-0, samla ihop laget, sitta ner.
Vi får försöka hitta positioner, komma rätt, men vi får jobba lugnt tillbaka i matchen. Ändringar? Nej, inte än. Lycka till, Tom. Tack, det är bra. Jag ska få se om vi kan hitta Roy Hodgson så småningom också. Ja, Roy, grattis. Vad säger du? Inte nu. Det är klart att man önskar att matchen var över, men det är inte det. 45 minuter kvar då. De kommer att satsa lika frisk i andra halvlek som de gjort i första halvlek. Så det gäller för oss att spela med kloka huvudet och inte ta så många chanser med bollen som vi har gjort nu de senaste 10 minuterna när vi har bjudit in dem i matchen. Men de chanserna ni har tagit är ju underbar fotboll ni visar upp. Ja, våra första 30 minuter var väldigt, väldigt bra. Det var Malmö FF som de är som bäst och det ska vara mycket, mycket tråkigt nu tycker jag och synd om svensk fotboll om inte vi tar hem det, för att vår säsong i år har varit ännu större. Ni har gjort 5 mål, Djurgården har gjort 1. När Djurgården gjorde sitt mål så hoppade lagledare, tränare, spelare upp på bänken, jublade. När ni har gjort 5, jag ser ingen reaktion alls från er bänk. Ja, jag har varit upp ett par gånger också, så jag förstår att jag tror jag har varit upp 2-3 gånger, men efter 3-1 har jag inte varit upp så mycket. Men jag vill inte ha någon motståndare. Okej, lycka till i andra läget. Åskådare i vinterkylan. Det är både vinter och kyligt i Malmö. Vi ser en del herrar passera framför rutan framför oss. En hel del glada Malmö FF-miner har vi sett naturligtvis. Djurgårdsspelarna skakar, eller Djurgårdsledarna, supportrarna som finns här uppe också, skakar naturligtvis lite uppgivet på huvudet. Men samtidigt så måste de ju också i ärlighetens namn konstatera att det har varit väldigt fin propaganda för svensk fotboll det här. Mycket fin match, va? Och det är svårt i det här läget som Djurgården hamnar i, va? 5-1 och ska gå ut i en andra halv. Men samtidigt måste man göra någonting, va? Man kanske skulle gå ett alternativ och försöka då pressa Malmös backlinje lite grann högre, va? Och flytta upp laget, va? Och att hålla ihop laget mycket, mycket tätare, va? Det är ett sätt, va? Och, men det är svårt att ligga under med 5-1 och komma tillbaka i matchen. Så. För det som vi kunde konstatera också på det viset att Malmö FF har ju under tiden då tillskansat sig ett ännu större självförtroende än det de gick och bar på tidigare. Och nu vågar de ju göra saker som man normalt inte vågar göra och växer ytterligare. Ja, helt klart. Så fungerar det. Ja, visst. Och då deras båda toppformarna har gjort två mål var. Så har ju de ett enormt självförtroende. Om då Djurgården flyttar fram sitt lag så får du ju ändå mer snabba omställningar till deras toppar, Malmös toppar. Va? Så att de kan också göra ytterligare mål på det. Va? Men någonting måste göras. Mm. Men det är ändå en utopi närmast att tänka sig att Djurgården vänder på det här. Vad Djurgården ska göra, och det tycker jag Tommy Söderberg sa bra när han gick in till halvtidsvilan, det är att fundera på att det här står inte 1-5, det står 0-0. Nu ska vi gå ut och göra en jättebra andra halvlek. Ja, det stämmer, och någon ändring, något byte måste han väl också göra så småningom. Peter Skog har ju någon toppforward att sätta in. Så att vi får se vad som händer. Vi väntar fortfarande på att spelarna ska komma in till den andra halvleken. Jag kan förstå att de sitter kvar i omklädningsrummet, för det är som sagt var ganska kyligt här ute. Och i värmen där inne är det åtskilligt behagligare. De inmundigar väl också något värmande, kan jag tänka mig. Djurgårdssupporters försöker vinna matchen på läktaren, åtminstone. De har väl inte gjort den allra bästa propagandan för sig här nere. Det var alldeles säkert Djurgårdssupporters som kastade in de där rökbomberna när det kom två lite väl hastiga mål som de tyckte för Malmö FF. Det var Håkan Lindman som slog an tonen i den här matchen. Här kommer Djurgårdens gulingar med Stefan Kullberg i täten. Det är naturligtvis bara att vara positiv och optimistisk för djurgårdarna här. Hoppas på en intressant utveckling av den andra halvleken. De såg ändå glada ut, tycker jag, så att de är sugna att spela. Ja, det är de sista 45 minuterna på årets säsong. Jajamensan, det börjar snöa också. Vi hörde här innan vi gick in och satte oss i hytten, Anders och jag, att det var snöstorm i Helsingborg. Och så sa vi,
Att ja, det kommer naturligtvis hit förr eller senare. Du gjorde det. Kan du tänka? En Norrlandsväder där. Ja, du känner det hemma. Vi kanske ska vara glada då att det inte ser ut att bli en tredje match i SM-slutspelet, för den skulle spelas nästa söndag här nere. Det räcker ju till att vi spelar så sent som vi gör just nu. Snö alltså också över finalmatchen och över Malmö stad. Du får du hålla ögonen på om du ser några taktiska förändringar här på en gång. Särskilt mycket finns det ju egentligen inte att titta på för någon del av laget. Så kolossalt mycket kan man inte förändra i en fotbollsmatch taktiskt sett. Niklas Larsson och Jens Fjällström stött ihop och det blev en frispark för Djurgården, Kjetil Osvald. Galloway, ja, han kommer runt bra där, Galloway. Ågren och Möller snuvar honom i boll. Djurgården har ju den här säsongen haft en kolossal förmåga att kunna spela med samma lag i match efter match genom i stort sett hela säsongen. Nästan inga skador alls. Har använt färre spelare än någon annan allsvensk klubb. Det är naturligtvis en del av förklaringen till att laget har fungerat så bra och att det har blivit sådan harmoni i lag och spel. Ja, jag pratade just med Tommy för de har använt 16 spelare inne på plan i år och det är mycket, mycket bra. Det är naturligtvis en önskedröm för en tränare att kunna laborera med så lite trupp. Ja, det är mål. Det kommer som en klar överraskning, men det är Galloway som ser till att Jens Fjällström blir fri och han hittar rätt mellan benen på Janne Möller. Ja, det var ju en perfekt öppning det för publik. TV-publiken framförallt, men Malmö-publiken blev inte sådär över sig lycklig. Nej, men framförallt för djurgårdarna här nu efter 1-5 och sen få ett tidigt mål, va? 2-5, det finns chanser, va? Så att jag menar, nu tänder de till här och ett fint mål de gör, va? I sig då kan man att det går mellan benen på Janne Möller, men jag ser den här långa bollen och touchen ner och sen så fort han får tag på den så sätter han den mellan benen. Ja, det är bra Fjällström att inte tveka där, att skjuta på en gång. Mycket bra. Fint uppspel av Leif Nilsson till Galloway. Var det som låg bakom det där. Sjunde målet i matchen alltså. Det bara fortsätter här. För matchens del var det ju åtskilligt roligare att det blev 2-5 än 6-1. Det här var alltså exakt samma siffror som Malmö vann med när de tog hem SM-titeln senast. AIK här. Jonas Tern. Joakim Nilsson. Lösningar på de flesta problem. Det var inte meningen att det skulle bli så där, men han improviserar ju som få andra svenska fotbollsspelare. Jag menar, det är såna vi behöver i svensk fotboll. Måste finna spelare som gör lite grann annorlunda saker. De har ju fått ett väldigt genombrott både nationellt och internationellt i år, Joakim Nilsson. Ja, han har varit mycket bra. Igen. Visst nu Uran. Knesevic. Många Stockholmsklubbar i division 2 och 3 är ute efter Vito Knesevics namnteckning. Det lutar tydligen åt att han hamnade i spårvägen om jag har hört rätt.
Helt klart är det inte. Ljung. Ja, det är ju inte roligt. Fina avslutningar i den här matchen. På vippen att vi fick en tvåmålsskytt till där. Alltså, vi har två redan i Håkan Lindman och Martin Dahlin. Jag ser med nu Djurgården att de försöker flytta upp laget tidigt och köra med långa ljusbacker från Joakim Sjöström. Det gjorde man inte först, utan där försöker man då spela genom backlinjen och framåt. Här flyttar man fram spelarna. Och Fjällström är där igen. Och det är inte så långt bort. Det var nästan en bättre chans än den han gjorde mål på. Det är helt klart att om man flyttar fram sitt lag, man tar de här långa utsparkarna för att få mycket mer folk framåt. Ja, Djurgården har gjort en förnämlig inledning på den andra halvleken. Publiksiffran 8175 åskådare. Nästan en tangering alltså av siffran i Stockholm senast. Galloway är det som skickar fram Stefan Rehn. Mycket fin passning igen. Vad gör Rehn av det här? Ja, han gör det ganska bra. Vi slutar med hörn. Myrtil nådde inte riktigt upp till inlägget. Bra spelat. Ja, tre fina chanser. Gjort ett mål på de första 7 minuterna. Det borde ha gått för Djurgårdens del. Till Åsvold. Hyller får inte riktigt träff. Som hinner han. Ja då. Enqvist. Joakim Nilsson. Och svårt. För Malmö. Något tveksam tycker jag, eftersom
Leif Nilsson var den som var bollförare och snarast var det väl Niklas Larsson som hängde på honom, men tvärtom. Men okej, det går att tolka den där situationen på olika sätt, det är helt klart. Tern, Sjöström. Det är verkligen hårt hela Malmös mittfält jobbar, vågar gå med framåt, går mycket djupled och får jobbar enormt. Inte minst Leif Enqvist som ni såg i bild där har kommit långt nerifrån fram i anfallsposition under hela matchen. Det är inte bara att de är individuellt skickliga utan de kompletterar varandra så fantastiskt bra. Tätare match i andra halvlek där man ligger på varandra. Det blir inte de här crossbollarna som vi såg i första hand. Det har varit så mycket tid på sig. Nej. Ut till. Schwarz. Sorts fotboll ser vi just nu. Mera kamp. Ja, härlig boll igen av Stefan Rehn och här är Myrtil fri. Oj, oj, oj. Mycket fin som. Ja, det har varit du på 5-3 här ett par gånger om. Rehn lyfter alltså fram bollen och Möller totalmissar här. Men får tillräckligt mycket stopp på Myrtil för att han inte ska hinna fram och slå in bollen i tom bild. Det blir hörna istället. Han nej, det blir frispark. Ja, det är inte alldeles fel. För att Myrtil bromsades ju där på sin väg. Utan att kunna riktigt komma fram till bollen. Det hade ju varit målen. Hur ska vi lösa den här situationen? Vi diskuterar nu Schiller och Oswald. Det är Rehn framförallt. Rehn vill placera luren på reglementsenligt avstånd. Uppmaning av djurgårdarna. Gallagher har gått och ställt sig lite längre fram. Schiller är det som skjuter. Sätt. Annars måste man ju säga att Djurgården gör ett väldigt fint intryck här i andra halvlek. Spelar mycket, mycket bättre, lugnare på något sätt va, i andra halvlek. Va, när man varierar spelet, om man då börjar lite grann bakifrån igen och varierar med lite grann med långa emellanåt. Får både frispark och mot i knät. Han hade en liten skavank med sig från den förra matchen. Han är Per Ågren
MFF-laget dras med lite småskador. Vito Knesevic var det frågetecken som Djurgården hade, men han har kunnat träna för fullt efter den där knäskadan han åtog sig i första SM-finalen. Jung ska frisparka. Lindman. Dahlin på språng. Martin Dahlin. Ja, vad säger man? Vilken man säger styrka. Väl att det här är den allsvenska skyttekungen. Att han verkligen har bevisat sin storhet i den här matchen. Ja, här har man ju alla ingredienser. En löpstyrka, att springa från, hålla ifrån och verkligen vara stark och han får bollen under kontroll. Och sen med en tåputs så att säga. Lägga den förbi Annemar. Martin Dahlins tredje mål i matchen. Och så fint han gör. Här har vi också två toppforward som kompletterar varandra väldigt bra. Va? En är en mer djupgående spelare och en är en bollmottagare där de kompletterar varandra fantastiskt bra. Det ser ju, en har gjort tre mål och den andra har gjort två mål. Joakim Nilsson fick så ont i knät här tydligen så att han finner det bäst att byta. Det betyder att Anders Palmer kommer in precis som han gjorde på Råsunda. Anders Palmer. Vilka reserver de har. Kommer en landslagsspelare in. Han har spelat OS-landslaget i år, Anders Palmer. I A-landslaget tidigare. Niklas Larsson. Almer gör sitt första ingripande. Det är inte helt lyckat. Ren. Ser vi något lag som spelar med ett enormt självförtroende, vågar göra svåra saker och lyckas med dem. Det är klart att de tycker att det här är enormt kul nu. Malmö när de fick hål på Djurgården också i den andra halvleken. Då håller rundan alltså med fyra målsmarginal. 6-2, 8 mål i SM-finalen. Logiskt att de fyra senaste årens allsvenska seriesegrare också vinner SM. Ja, de har ju varit stabilast under hela året. Va? Det enda de har sagt så här efterhand i och med att de har åkt ut de internationella cuperna att det skulle vara intressant att ha dem kvar. För att de gör en väldigt fin propaganda för svensk fotboll. Det är ett mycket lovande lag också. Det är alltså några som tänker sluta, men framförallt så är det ett framtidslag. Många unga spelare. Möller har lite lustiga tilltag för sig. Kullberg fälls och det blir Djurgårds frispark.
Fint spel där med Jens Fjällström som bollfördel. I det läget kan inte Per Ågren göra någonting annat. Han måste försöka gå efter Bolva, men det blir spelaren. Eller så har de fått ett friläge emot. Ska vi flytta på muren igen? Nej, det är inte känt om det. Osvald gör inga tecken heller. Framför foten på Palmera, så en kontring. Men Schiller så högt upp. Och det är bra. Ja, det är strålande bra. Och det är mål. Jag tror att det är offside. Bortom för offside. Ja, det är det nog. Det var Myrtil som satte huvudet till, men han var för långt fram. Och samtidigt som den linjemannen vinkar för offside, så vinkar den andra linjemannen för ett byte. Ja. Det där är ju ett misstänkt läge naturligtvis. Ja, och linjeman hade flaggan uppe tidigt, så att det var nog okej. Det är just Myrtil som ska bytas ut så småningom här mot Petersburg. Det börjar bli lite grann Hawaii-fotboll som vi säger. Det är mycket folk som går, va? Men Djurgården måste chansa och flytta fram från, som i det här fallet Glenn Schiller var upp och försökte avgöra. Myrtil ut, Skog in. Det intressanta i det här är att Djurgården har ju tidigare gått väldigt bra på bortaplan. Man har förlorat bara en match borta i Allsvenskan mot Örgryte och matchen mot Göteborg i semifinalen. Så att det är förvånande att de släpper in. Det har blivit så mycket mål idag. Men antagligen då att Malmö har spelat alldeles för bra fotboll för Djurgården idag. Lyckan till det som har hänt var nog det som hände i allra första minuten. Att det blev mål direkt. Ja, det är ju 2-0 efter 7 minuter mot Malmö på bortaplan. Och det är nästan till omöjligt. Niklas Larsson. En av många som gör en riktigt stor match idag. Och så var Lindman där. Niklas Larsson har vi ju sett genom hela säsongen som en väldigt intressant spelare här längst ute till höger. Han är ju inte bara stark som Tern och de där andra. Inte riktigt lika stark som dem. Men han har en snabbhet, en kvickhet som inte många andra svenska spelare har. Det är ju den som har överraskat mig här idag, va, under så här långt matchen har gått. Alltså, han har varit fantastiskt bra. Han har många fina grejer på sin kamp. Många fina inlägg. Han har den där kvickheten i steget som är ovärderlig i högre sammanhang i fotbollsvärlden. Lite av det har ju den här killen också, Jens Fjällström. Fin teknik. Kvick i steget. Mycket intressant spelare. Vi mer eller mindre demonstrerar till sig en frispark. Vi berömmer många spelare i Malmö. Man kanske glömmer då backlinjen som har gjort ett mycket stabilt jobb. Och framförallt på Steve Galloway som har varit då omskriven och varit duktig hela säsongen. Men har inte fått några chanser idag. Där har Per Ågren och Roger gjort ett mycket bra jobb. Ständigt på språng. Fjällström får frispark. Osvald slår den. Och det är bra slaget igen. Peter Skogs första ingripande i matchen.
Palmer. Vad kan han göra av den här bollen? Manodin löste det där på ett fint sätt. Jonas Tern. Väldigt trevlig fotbollseftermiddag det här med massor av fint spel, många fina spelarprestationer och så då 8 mål dessutom hittills. Dessutom har det slutat snöa och det är vi också glada för. Jag tror inte vi kan begära mer i en final. Nej. Det är svårt det. Det är tennissiffrorna här. Plus att det har varit då renhårigt spel också nere på banan. Va? De har varit schyssta mot varandra. Det har varit tufft för vissa situationer, men det har varit ärliga tag. Bra spelat igen av Galloway och Fjällström. Fjällström som orkar med en hel del. Han gjorde också en utmärkt andra halvlek på Råsson. Liknar lite varandra Joakim Nilsson och Jens Fjällström. Vågar göra saker och ting med bollen och har självförtroende. Spelat ut som du gärna ser eftersom du var likadan själv. Ja, var du som sa det. Ja. Här kommer Lindman. Har Dahlin med sig och bollen framförallt. Ja, det var nära. Men det var offside på Dahlin om nu bollen hade nått fram. Avlossningen kommer hur som helst. Galloway med sitt speciella ryck, men han släpps inte loss idag. Och inte några som helst fria tyglar. På bollen. Absolut sista ögonblicket. Tern. Och tillbaka bollen. Enqvist högt upp. Man FF är ju Sveriges mest framgångsrika fotbollslag genom tiderna. Här lägger de alltså ytterligare en fin titel till sina många tidigare. Palmer. Lindman, nej. Jag tror mycket av skada här också. Jag tror mycket av Djurgårdens spel har byggt tidigare på att man ska må mycket bollar på Steve Galloway, men de har varit så hårt passade både Per Ågren och Roger Ljung, så att man har fått börja med ett annorlunda spel, för byggt mycket bakom via mittfält. Man har inte haft de variationerna i sitt spel när man slår lite grann längre bollar, dels bakom Malmös backlinje eller på Steve Galloway, i och med att han har den här styrkan att hålla i bollen så att lagkamraterna hinner flytta upp. Det spelet har man inte kunnat haft idag. Skadan här, Niklas Larsson kläms mellan sköldarna. Mellan Magnus Andersson och Stefan Rehn. Niklas fick en liten smäll i pannan där.
lite misstänkt ut när han tog undan bollen där. Några djurgårdare som signalerade för hans. Schwarz bryter igen. Fantastiskt fint spel igen här av Malmö. Som tar sig ur svåra situationer med bollen i behåll. Jonas Tern går i frispark. Tern som gång på gång i slutet av det här spelåret fått frågan hur länge han har spelat. Han gav ett roligt spar här om sistens. Det kanske ni hörde när Agne Jellevik ställde den frågan. Sen jag var 8 år, svarade han. Jag är så trött på den här frågan tydligen. Jonas Tern som kan tänka sig att fortsätta att spela i Schweiz. Även tidig vår. Om han får ett anbud, det får han väl alldeles säkert. Frågan är väl hur länge han blir kvar helt enkelt i svensk fotboll. Han har varit så bra och visat upp sig internationellt. Ett fint spel, så att det är väl troligt att han blir professionell. Även om man nu kan bli professionell i Malmö FF också från och med nästa år. Ja, det skulle förvåna om man inte blir proffs på något sätt, va, ändra utomlands eller här, va. För att det är ju den, ja, den bästa mittfältaren vi har haft i landet i år tycker jag, va. Och som jag sa tidigare att Malmö, man har spekulerat om att de ska vara speltrötta efter de internationella cuperna, och av det ser vi ju ingenting idag, va. De verkar ju en spelglädje utav, ja, bara den tycker jag. Lindman och Dahlin i farten igen. Idag har det mesta stämt i Malmös spel. Som Roy Hodgson sa i pausen, att här har vi visat hur bra vi kan vara när vi är som bäst. Knesevic slår upp bollen till Galloway. Han är ju helt fri. Vad gör han nu då? Han kommer för långt ner. Och då blir det ingen mål av det där. Ja, någon chans. Både Galloway och Fjällström var fria med Möller som vi ser här. Vad skulle han ha gjort, man tror? Skulle han lämna han gör, till Fjällström? Han gör ju rätt, men ja, han kommer lite grann för långt ner. Ja. Nu slår han den här gör ju då. Ja, det gör Roger Ljung mycket bra. Roger gör ju fantastiskt att få den över ribban i det här läget. Trängt som han var av Christer Nordin också. Osvald då. Svart special. Lägger sig ner och drar med sig bollen med fötterna. Svart som egentligen är mittfältspelare, men som är övertygad stort som back på slutet här av hösten. Det är väl också tjusningen med fotbollsspel, att man inte bara låst vid en plats, utan man kan även spela på andra platser och vara bra där. Det är ju, då är man då grundutbildad till sig. Det är ju Roger Ljung också som spelar back i landslaget och mittback här. Fjällström. Fantastiskt fint spelat. Skog. Det var en hel skog av ben där framför honom också. Han träffade Möller 2 gånger om. Ren. Osvald. Och Djurgården hittar ju på att skaffa fram en hel del fina chanser här i andra halvlek. Dahlin nu. Mot Knežević. Han rycker Dahlin och han skjuter och han gör mål. Martin Dahlin, vilken dag! 4 mål i en SM-final. Det har det aldrig hänt förut. Nej, vad ska man säga? Här har då Djurgården en bra chans, va? Där Jens Fjällström försöker spela Peter Skog fri, va? Och kontringen därefter blir då Martin Dahlin spelar och rycker ifrån och avslutar på ett helt underbart sätt. Ja, det här är bra gjort. Oj, vad bra det är. Han har gjort 4 mål i följd för Malmö FF i den här matchen, Martin Dahlin. Och han visar sin skicklighet, sin styrka och sin säkerhet i avslutningarna här en gång till. Väntar in motståndaren, rycker.
Och så ser han sig för ordentligt och lägger in bollen så där retfullt enkelt som bara riktiga målskyttar kan göra. Det är sådana spelare som är så intressant för lagen, de som har den här kylan och som verkligen sätter de chanser man får. Och han är ju ett typexempel. Ja, kul för honom att få visa upp det här, för han har haft det lite tyngre den senaste tiden. Men här blixtrar det ju formligt om Martin Dahlin. 4 mål i en SM-final. Och det har ju cirkulerat en hel del proffsrykten kring den killen också. Och de där är ju inte tystna efter det här. 9 mål totalt. Ja, det är fantastiskt. 7-2 står det alltså. Det skulle man ha gått in och lirat på det här oddset eller vad det heter. Eller på matchen. Han har kvitterat ut lite stora. Knesevic tar sig fram. Fjällström. Osvald. Och en målchans igen. Det är Galloway den här gången. Vilken underhållning för tv-publiken och för de drygt 8000 som är här. Säkert en av de bästa svenska fotbollsmatcherna i år. Kanske den bästa. Och samtidigt då så många målchanser och så mycket fint spel och så många mål. Ja, jag kan inte tänka mig att det är någon som det har varit då bättre just på det här så mycket målchanser. Djurgården har haft många, va? Men Malmö framförallt och effektiviteten på spelet ute på banan, så att det är bara egentligen att sitta också här och applådera för matchen som sådan. Tern till Niklas Larsson. Vad händer nu då? Det är Martin Dahlin och han missar en målchans, kan ni tänka er. Och han blir faktiskt lite småarg trots att han har gjort 4 mål tidigare. Det är rätt inställning. Det är problemet om man kommer i de här lägena då man ska, som Martin gör nu, ska sätta dit en bredsida. Det är lätt att man får bollen, att man lutar kroppen bakåt och får bollen över. Va? Så att, men det är ett svårt läge. Va? Han har gjort 4 så han ska vara mycket nöjd ändå. Jo, ja, jag tror han gör det. Konstaterar ju ganska tidigt i matchen att just Lindman och Dahlin sysselsatte de här 4 Djurgårdsbackarna. Hur har de fortsatt med genom hela matchen? Ja, det har de definitivt hela matchen. Larsson och Dahlin i samarbete. Och Larsson gör det där fina rycket en gång till. Ja, det är verkligen roligt att se den här matchen. Stefan Rehn. Ja, det är fint. Kommer Galloway fram också? Ja, det gör han. Och gör mål. Jajamensan, Steve Galloway. Det var väl kul för honom också då. 10:e målet i matchen. 7-3. Frågan var med papper och skriva ner målet på. Här är han ju stark då han kommer. Här håll ut det första målet. Ja, det är bra. Går in och får bli lite mycket. Lite fort, väldigt fint där också. Försvarsspelet då från båda lagen. Det får man bjuda på en sån här match. Ja. Offside vinkat på Peter Skog. Vi ser än en gång hur flink
Jens Fjällström med. Han som spelade fram där och som höll undan bollen så bra. Börjat fira för ganska länge sedan och började redan mitt i den första halvleken med att sjunga segern i vår och SM-guld, SM-guld, SM-guld. Och naturligtvis att fortsätta att fira hela kvällen och hela natten också. Malmö har ju förstås bokat upp en lokal, en speciell lokal eftersom de har en ledare i klubben. En fin målvaktsräddning också. Strålande. Malmöpubliken jublar åt Janne Möller. Hur ser ni andra klubbar på det här att Malmö FF och IFK Göteborg har tagit så stadigt tag om svensk fotboll? Ja, vad ska jag säga? Jag tycker det är positivt. För att vi försöker att lära så mycket som möjligt efter våra egna förutsättningar och ta efter lite grann på öka träningsdosen och titta lite grann hur de utbildar sina spelare. Så jag tror att det är bra för svensk fotboll att vi har lag som kommer ut internationellt och gör bra insatser där. Skulle vi inte ha det, då skulle vi få ett sämre landslag och andra effekter. Så det är enbart positivt. Det stimulerar de andra föreningarna. Palmer, mycket bra. Lindman. Håkan Lindman, han som inledde målbytet här med de två första målen. Av 10 alltså. Niklas Larsson. Fokusar på en liten fräckis där. Hellström. Det är så fantastiskt egentligen att man då har två toppforward som en gör 4 mål och den andra gör 2. Det är då ytterst sällsynt. Ja, i dagens fotboll är det ju ofta så att de där framme får ta stötarna och så kommer mittfältarna och gör mål. Här är det alltså Lindman med 2 mål och Martin Dahlin med 4. Som har visat sin synnerliga effektivitet. Djurgården är naturligtvis inte helt nöjda med utvecklingen i den här matchen. Då har de ingen anledning att vara. Men deras säsong har naturligtvis också överträffat alla deras förväntningar. Direkt från division 1 till SM-final. Den första SM-finalen, den vann de ju på poäng. Borde ha vunnit också med något eller några mål till och med. Den andra har det mest handlat om Malmö FF, men Djurgården har ju stundtals här visat upp mycket bra spel också, inte minst i den andra halvleken efter det underläge de hamnade i den första. Det visar ju också på god moral och bra tåg. Och de har inte visat några sura miner och inte bjudit på fula tag som man kan tänka sig i besvikelsen kan komma till. Jonas Tern bjuder på en privat uppvisning. Ett ganska rappt skott också. Så som sagt. Det krävs ju 2 för att det ska bli en riktigt bra match. Ja. Det är 2 bra lag vi ser. Malmö FF naturligtvis är det klart bästa. Ja, idag är det inte så mycket att säga. Malmö är ju det klart bättre laget. Det är precis som jag pratade med Djurgårdsledarna för att de var enormt nöjda med säsongen som sådan. Att det var ingen nerver i deras lag utan man kunde spela ut och gambla med så att säga i sitt eget spel. Men man fick den här olyckliga starten med 2-0 efter 7 minuter och då var egentligen den här matchen körd.
Och det slutar alltså 7-3 till 1988 års svenska mästare Malmö FF. Roy Hodgson klappas om av Djurgårdsledare. Djurgården tvåa alltså. Och det är ett långt bättre resultat än vad de hade väntat sig. Anders Grönhagen och jag instämmer i allt jubel som nu möter de Malmö-spelare som bjuder på ett ärevarv. Vi lämnar över till studion och kommer tillbaka från Malmö stadion i slutet av sändningen.